Ja, varmt välkomna till dagens första seminarium. Och vi har valt att kalla det idrott och politik, evigt dilemma och nödvändig livslögn. Och vi vill poängtera redan nu i inledningen att vi kommer att hålla en väldigt bred definition av vad som inbegrips i politik. Så det rör både det offentliga och det privata. Vad helst det blir konflikter av något slag. Så i och med att vi väljer att behålla en så pass bred definition så behöver vi inte hålla på munhuggas hur det ska definieras. Utan i olika kontexter så kan det mesta uppfattas som politiskt. Och vi har här tre stycken som kommer att vara med och diskutera det här idag. Och de ska få presentera sig själva. Okej. Helena Tolvhed heter jag. Jag är historiker vid Stockholms universitet. Idrottshistoriker och genusforskare. Och har undersökt, ja, jag har studerat pressmaterial från olympiska spel. Och även sysslat en del med kvinnors idrott i Sverige som är ganska outforskat område. Ja. Och Ulf Bjereld heter jag, professor i statsvetenskap här vid Göteborgs universitet. Också aktiv socialdemokrat inom Socialdemokrater för tro och solidaritet. Har skrivit en del om idrott och politik, är intresserad av såväl idrott som politik. Tack. Och jag heter Patrik Sjöberg och jag har varit med i fyra OS faktiskt. Tre medaljer och en gång skadade jag mig. Så att jag antar att jag är och representerar idrotten. Ja, det är därför vi blev väldigt glada att Patrik ville ställa upp på det här. För det här är en typ av diskussioner, idrott och politik, som oftast förs över de aktivas huvuden. Så jag tror vi kommer att få en mängd olika intressanta synpunkter under den här närmare timmen som vi kommer att hålla på. Vi kommer att använda, utgå från en del filmklipp som vi kommer att diskutera kring, och vi kommer avslutningsvis också att avsätta lite tid så att ni i publiken ska få ställa frågor också. Första filmen som vi hade tänkt börja med är från 1939, och det är en film som ni faktiskt kan titta på själva hemma via internet, för den finns på filmarkivet.se. Det är en sajt som Kungliga biblioteket och Svenska Filminstitutet har lanserat. Och där finns närmare uppemot 1000 filmer. Och medan jag nämnde Kungliga biblioteket så kom jag på att jag glömde att presentera mig själv. Jag heter Mats Rodin och är filmvetare och jobbar som forskare på just på Kungliga biblioteket. Den här filmen som vi ska se ett klipp ifrån, Första linjaden 1939. Det handlar om en internationell sammankomst för att man skulle hedra att det var 100 år sedan Per Henrik Ling, den svenska gymnastikens fader, dog. Så vi kommer att få se en del olika inslag här som vi ska diskutera mer kring framöver. Okej, okej. Bara från Danmark anländer med tre extra tåg sammanlagt 1900 gymnaster, varav hälften är kvinnor. Vilka vi nu följer en bit på väg. Följer den till Svea Livgarde, där det ingalunda ovilligt ger daglöjtnanten de kuponger som berättigar till en stadig måltid i en miljö som sett många stadiga måltider men aldrig stiga gäster. Vid centralen igen, den engelska kvinnliga ligan för hälsa och skönhet med Lady Prunella Hamilton i
Det här är alltså SF-journal och ni hör den här bekanta rösten Gunnar Skoglund. Han ironiserar lite över det som visas i bild, för det var nämligen så att den här linjaden utspelade sig i slutet av juli 39 och bara lite mer än en månad senare så inleds det som sedermera blir starten på andra världskriget när Tyskland går in i Polen. Så den här filmen kom i slutet av året och det är därför kommentatorsrösten är lite ironisk när man kallar det här ett slags fredsmanifestation. Det som är intressant givetvis med den här filmen, det är ju Nazityskland. För det är ofta så att vad helst idrott och politik diskuteras så hamnar man till slut i Nazityskland och man hamnar i OS i Berlin 1936. Och det hade ju mycket med att göra att Tyskland och nazisterna betraktade idrotten som oerhört viktigt och framförallt som ett slags kulturutbyte som legitimerade statsmakten. Och man kallade till och med sina de tävlande som soldater i träningsoveraller som slåss för fosterlandet. Så jag tänkte här börja med Ulf, skulle få berätta lite vilken betydelse kom det här att få att Nazityskland fick arrangera OS i Berlin 1936, för i efterhand har det nästan kommit att bli så att det här blev ett slags prejudikat till oss, en sådan skurkstat får arrangera olympiska spel, ja, vem ska man då neka? Jag tror att de olympiska spelen i Berlin 1936 fick en både faktisk och en symbolisk betydelse för det vi diskuterar här idag. Den faktiska betydelsen, det är ju som vi hörde här, att om man kunde lägga det i Berlin 36, så vad skulle man då inte kunna lägga det någonstans överhuvudtaget? Utan då blev det lite everything goes. Om man kunde lägga det i nazisternas Tyskland kan man lägga det var som helst. Men jag tror att idag så har vi sett en förändring. Idag används Berlin OS precis tvärtom. I den här eviga debatten om idrottens relation till politiken och det mantra som man allt mer sällan, vill jag säga, hörs upprepat idag, att idrott och politik inte hör ihop. Ja, då är det istället de som menar att idrott och politik verkligen hör ihop som åberopar Tyskland 36. Titta här, säger man, titta på OS 36 i Tyskland och så säger ni att idrott och politik inte hör ihop. Och då tystar man lite grann debatten. Så från att det användes som en symbol för en faktisk betydelse att man kunde lägga OS var som helst, så är det idag istället så att OS i Berlin 36 visar att idrott och politik faktiskt hör ihop och måste höra ihop. Frågan är inte om det hör ihop, utan vad det betyder att det hör ihop och hur vi ska förhålla oss till det. Ja, det här är något som vi kommer att återkomma till under den här timmen alltså. De flesta av oss, när vi tar del av idrott idag, så gör vi ju det i medierad form av något slag. Det kan handla om press, film, radio, tv eller via internet. Men när vi tar del av medierad idrott så vidareförmedlar ju det inte enbart de aktuella idrottshändelserna, utan framför även explicita och implicita påståenden om klass, ras, etnicitet, genus och så vidare. Jag tänkte ställa frågan här till Helena. Du har ju i din avhandling Nationen på spel granskat populärpressen under den här perioden som följer efter andra världskriget, är från 1948 till 1972. Och du har gjort det utifrån konstruktionen av svenskhet och representationen av manlighet respektive kvinnlighet. Är det något särskilt du noterar när du ser den här filmen, första linjalen till exempel? Nu är det bara ett visserligen litet avsnitt, men ändå något som du skulle vilja fästa vår uppmärksamhet på? Ja, alltså det är såklart ganska, det är lite svårt med det här korta klippet och det är ganska dåligt ljud också. Det är också intressant hur de liksom säger. Men det han säger är ju, han kommenterar ju väldigt mycket det här med att kvinnorna står liksom för skönheten, och det är ju någonting som har levt med under lång tid, så att säga, att kvinnor representeras då inte främst som idrottare ofta, utan i egenskap av kvinnor och kvinnlig fägring, och så att man ska liksom bringa det till det här sammanhanget då. Så kan man väl säga. Sen bara tänker jag också på att det är ju, man hade ju i Sverige utbyte med Tyskland under slutet av 30-talet också, alltså efter Berlin-OS. Och det är ju ganska intressant. Man hör ju här också hur man
har det är den här tyskvänligheten och beundran inför Tyskland som ju faktiskt är tydlig här och den speciella relationen mellan Sverige och Tyskland. Jag tycker det är ganska anmärkningsvärt att det ändå kommer fram så pass tydligt när man ändå sitter med facit lite grann på hand. Och det är också som att liksom krig är bara någonting som någonting tråkigt som bara händer. Alltså, det är klart att man inte kan förvänta sig kanske en kritisk politisk analys i en sån här typ av film. Men det blir ändå väldigt. Det finns en slags naivitet kanske inför de här frågorna som ändå syns här, som jag läser in här i alla fall. Det är intressant att du poängterar just det här ljudets roll som filmvetare. Vet man, den här voice-overn, voice of God brukar man kalla det, att det är oftast kommentatorn som tala om för oss, nästan dosera för oss hur vi ska uppfatta det här eller verkligen styr oss in, för vi hade förmodligen inte alls uppfattat det på samma sätt. Vi hade uppfattat på en mängd olika sätt om vi hade sett det här utan kommentatorspår givetvis. Ja, och om vi lämnar Berlin OS 36 så är det ytterligare ett par OS som har fått det här epitetet att de har varit politiserade utöver det normala. Och det är framförallt OS 1980 i Moskva och OS i Los Angeles 84. Under tiden, åtminstone OS i Los Angeles, kom ju året efter det att Reagan hade lanserat Stjärnornas krig. Och det var den här kapprustningen mellan Sovjet och USA. Sedan så har vi också OS i Kina 2008 som kom att väcka en hel del kontroverser. Patrik, du är ju känd för att ha vunnit medalj 3 OS på raken, och den första kom just i Los Angeles. Så när det gäller OS i Los Angeles, det som man kommer ihåg själv som tv-tittare, det är ju den här invigningen. För invigningen är ju oerhört symboliska och betydelsefulla. Och ni kommer ihåg den här mannen med jetpack på ryggen som flög in över stadion. Alltihopa var ju en enda lång hyllning till amerikansk way of living, kan man väl säga. Och på ett sätt som tv-kommentatorn Plex Pettersson verkligen ställde upp på. För han vidareförmedlade ju hela tiden nya fantastiska siffror. Att antal ballonger som släpptes upp mot skyn var det mesta som någonsin. Antal trumpeter i orkestern som spelade, det har aldrig varit så här många, etc. etc. Så det är rätt intressant att det var inte bara en tävling alltså mellan aktiva, utan det var en tävling mellan superstaterna, givetvis då Sovjet och USA. Och därför så skulle det bli jätteintressant att höra dina intryck, Patrik. Men när jag började förbereda mig lite inför det här evenemanget nu och tjuvläste din självbiografi, så fick jag ju läsa att du låg och softade vid poolen under invigningen. Kan du, hur kom det sig att du inte deltog? Och samtidigt så får du gärna vidareutveckla dina intryck från just det här politiska Los Angeles 84. Jag lärde mig ganska snabbt att eller det var mitt yrke att vara idrottsman, och att vara med på invigningar, det tog väldigt mycket energi. Så att jag fick vara med EM, VM innan jag var med i OS i Los Angeles. Så att jag tog ett beslut att jag tänkte inte vara med på några inmarscher. Det är en hel dag som går bort och det är bara en lång väntan. Så att jag låg faktiskt och solade hela dagen och käkade en god lunch. Såg faktiskt den här jetpack-mannen och blev faktiskt inte så imponerad som man skulle kanske bli då. Och de som kom tillbaka efter invigningen tyckte ju också att det var en fruktansvärt lång dag med lång väntan. Och att det var väldigt nationalistiskt i USA, det kunde man ju räkna med efter de hade bojkottat Moskva-OS. Och då skulle man ju bräcka deras OS. Så att nationalistiskt, det står väl nästan, det är synonymt med USA. Så att hela OS, både LA och Atlanta var ju väldigt präglat av den här gemenskapen. Och jag tror inte, eller det återspeglar ju inte det amerikanska samhället, utan det är någonting man just under OS-veckorna enas. Och mig personligen är det väldigt tröttsamt att tävla i sådana länder som är väldigt patriotiska, för att det går över styr. Man vet ingenting om idrotten som jag representerar, utan det blir ett spektakel, ett jippo, istället för att det är en faktiskt en tävling. Sen så är ju du tar LA och Kina som exempel.
Varje OS jag har varit med så har det ju alltid varit en hotbild. Man bygger upp skräckscenario, och alla OS jag har varit med så har det alltid funnits historier som då inte har blivit officiella, där det har hänt olika attacker och terroristattacker. Så det är ju en följetong det här. Jag vet inte om någonting egentligen händer. Vi vet ju att det hände det i München, men annars så vet jag inte om det har hänt så mycket med andra saker. Det är en rätt intressant sak tycker jag, när man betraktar invigningen i Moskva 80 och Los Angeles 84 via tv, som vi gjorde här hemma i Sverige. Det var att i Moskva så hade Plex som bisittare i slutet av sändningen en politisk kommentator som talade om vilken propaganda det här var, och se här hur de gör, ryssarna eller Sovjet, och det här är bara propaganda. Medan däremot i Los Angeles, den som han har som bisittare Plex under hela sändningen, det är Bosse Hansson. Då kallar man inte in någon politisk kommentator. Hur tolkar ni det, som det här med att inte blanda ihop politik och idrott? Är det att vi har naturaliserat det här västerländska sättet som liknar vårt eget, som det ändå gjorde med alla de här uppträdarna, körerna? Och det var ju en regelrätt show som amerikanerna visade upp. Eller hur ser ni på det? Jag tror ju, alltså OS 84 var startskottet för den olympiska rörelsens inträde till att bli från amatörer till professionella. Det var då man började sälja ut de olympiska ringarna. Det var då man började förstå att det går att tjäna pengar på det här också. Och där försvann nog oskulden i den olympiska rörelsen, och kanske då de här grundvärderingarna. Och jag var väl för att man moderniserar de olympiska spelen och inte ligger kvar i det här gamla, där det är kul att delta och vinna är inte viktigt. Utan för oss idrottsmän som är där, vi är ju där för att vinna, och absolut inte bara för att delta. När det gäller Moskva OS 1980 så var det ju ett inte helt okontroversiellt beslut att Sverige skulle delta, eftersom många västmakter valde att inte delta. Och Sverige var ju en del av västvärlden. Även om vi var militärpolitiskt alliansfria och bedrev en neutralitetspolitik, så var vi ju ekonomiskt, politiskt och kulturellt väldigt väl integrerade i det västliga blocket. Att då delta, det var ett politiskt ställningstagande, i alla fall ett ställningstagande som fick politiska konsekvenser. Och därför tror jag att Sveriges Television på något sätt försökte balansera detta, eller i alla fall markera probleminsikt genom att ha den typen av bisittare. När det gällde Los Angeles 1984 var ju situationen helt annorlunda. Då var det ju öststaterna som bojkottade, eller delar av öststaterna som bojkottade. Det svenska deltagandet var en självklarhet, och då kände man inte den oron eller behovet av att räta upp diskussionen, så att säga, från Sveriges Televisions sida. Nej, och det säger väl kanske också någonting om var man så att säga har sin kulturella identitet eller tillhörighet, att det ändå finns då någon slags västvänlighet som man utgår från. Men det kan ju också ses som ett exempel på det som jag tror är ganska generellt här, om man tittar historiskt på hur den svenska idrottsrörelsen förhåller sig till det här med politik. Och det är nämligen att man kör med ad hoc-lösningar. Och det gör man fortfarande, skulle jag vilja säga. Alltså att man har egentligen ingen riktigt genomtänkt förhållningssätt. Man har inte riktigt gått till botten med detta. Och det, jag menar, i apartheidfrågan, när det gällde Sydafrika och Rhodesia, där var man ju med och bojkottade, så att säga. Och det gjorde ju hela det internationella idrottssammanhanget då. Jag tror att det handlar mycket om det, att man liksom man följer med lite och försöker se hur det blåser. Så det kan man ju säga nu i Sochi-frågan också, tycker jag, att de har liksom lite grann blivit tydligare med, alltså, de här företrädarna, Staffan Lindeberg, Gunilla Lindberg heter hon, va? Att det känns som att de blir mer har blivit mer avståndstagande nu, så att man följer liksom med opinionen helt enkelt. Det tror jag är en viktig faktor. Men sen tror jag att idrotten har förstått någonting som kanske resten inte har förstått, att idrotten har en stor kraft, och vi kommer alltid fram
idrottsrörelsen ska alltid klä skott för allting som händer just när det är med stora mästerskap. Du var inne på apartheiden där. Det är självklart så stödjer ju idrottsrörelsen det, men det var ingen som ifrågasatte att Svenska kyrkan hade stora investeringar i Sydafrika. De flesta stora svenska företagen hade investeringar i Sydafrika. Och det är väldigt populistiskt, det är väldigt lätt att använda idrotter som slagträ, och det är någonting som vi är vana vid, och jag är glad att svensk idrott faktiskt har stått emot det här, för att leva anonymt undanskymt fall du håller på med en liten idrott och var fjärde år ska behöva stå till svars för vad som händer ute i världen och användas som ett slagträd i valdebatten eller vad det nu är. Det är ju liksom inte schysst, va? Utan idrotten, om man ska använda en klyscha, förbröda faktiskt. Vi visar att det går att hitta lösningar. Och ska man använda oss bara som en bojkott när resten av världen fortsätter att göra affärer med de här nationerna, så är det ju väldigt fel. Jag kan hålla med Patrik om att det finns en risk att idrotten genom sitt starka genomslag och sin symbolvärde just får en sådan orättvis behandling till skillnad från andra då kanske mäktigare aktörer. Men jag vill också vara tydlig med att ur mitt perspektiv, det är inte frågan om huruvida idrottsrörelsen ska bojkotta eller inte bojkotta. Jag tror också på idrottens förbrödrande kraft, och jag tror också på att idrott river murar, och jag tror sällan eller aldrig på isolering. Men det är väl ur mitt perspektiv idrottsledningen eller ledningen för idrottsrörelsens aningslöshet inför de politiska problematikerna. Inte att man väljer att delta, men att man väljer att delta utan att man har några goda argument för varför man väljer att delta. Det är något som vi snart återkommer till, det här med idrottens samhällsnytta, och därför blir det ett passande inslag nu att visa en film, en talarfilm heter det. Det var ett slags filmer som gjordes på 30- och 40-talet där en person fick framföra något ärende. Oftast var det politiker, företagare eller konstnärer av olika slag, kulturarbetare kort sagt. Och det här är ytterligare en film från det här filmarkivet.se, och det är en talarfilm med Sigfrid Edström, och det var en av Sveriges mäktigaste makthavare förra århundradet under 1900-talet, men som är nästan lite sorgligt bortglömd idag faktiskt, skulle jag vilja säga. Och han har verkligen anknytning hit till Göteborg också. Han föddes på västkusten, utbildade sig på Chalmers, for sen utomlands och var i USA och Schweiz, återvände till Göteborg och elektrifierade spårvagnsnätet här. Värvades sedan av Wallenberg och blev vd för ASEA och gjorde ASEA till det här stora världsomspännande företaget. Och han hann faktiskt med att vara vd också för Arbetsgivarföreningen. Var vd där när det här berömda Saltsjöbadsavtalet undertecknades 1938. Och massa andra uppdrag inom näringslivet faktiskt. Men inte nog med det, han är Sveriges främste idrottsledare genom tiderna också. Han var aktiv idrottare, en duktig löpare. Och han var med att bilda internationella friidrottsförbundet 1912 tror jag det var. Och han var dess ordförande i över 30 år. Och han satt med i internationella olympiska kommittén i över 30 år också. Och som dess president under 6 år från 46 till 52. Vi ska se den här talarfilmen med Sigfrid Edström. Och det är när han talar om Riksidrottsförbundet som jubilerar. Och vi ska få se slutet, avslutningen. Detta är alltså 1940, mitt under brinnande världskrig faktiskt, som han säger någonting exceptionellt som ni ska få höra här. Ja, de soldater som hade framgång vid den här tiden, det var alltså Nazitysklands soldater. Man
invaderade och ockuperade ju, som ni säkert känner till, Danmark och Norge i april 1940, och bara månaden efteråt så var det Frankrike, Belgien, Hollands tur. Så det är ju alltså att indirekt så hyllar ju Siegfried Edström Nazi-Tyskland. Och det som är intressant också i relation till Berlin-OS, det är att Berlin-OS 36 utsattes för bojkotthot, men man kan säga att det var Siegfried Edström som lyckades ro det i hamn, att spelen hölls verkligen. Och han deltog och träffade högsta ledargarnityret i Berlin också. Han blev personligen inbjuden till, efter Berlin-OS så blev han personligen inbjuden av Hitler att närvara vid Nürnbergdagarna, som han gjorde. Och man har även i efterhand i hans brevkorrespondens sett uppenbara antisemitiska uppfattningar i en rad frågor när de här bojkotthoten figurerade 1936. Så det är en personlighet med en väldigt stor betydelse både för idrottssverige och för Sverige överhuvudtaget som det borde forskas mer kring. Och det här som han uttrycker också om idrotten, Edström, det är ju det att idrottsmännen, framförallt som det handlar om här då, att de utgör ett instrument för staten i händelse av krig. Och det här är ju tankar som finns redan hos Platon också. Och därmed så är vi inne på det här som Patrik och Ulf redan har varit inne på lite nyss, det här med idrottens samhällsnytta. Och man brukar göra en distinktion mellan idrottens egenvärde och idrottens mervärde. Och det här med mervärde kallar jag samhällsnytta, för det blir lite mer konkret skulle jag vilja säga. Och som Edström antydde så handlade den här samhällsnyttan till en början i Sverige om att stärka den nationalistiska andan och fostra borgerliga värderingar. Men sedan så har ju det här övergått att mer i modern tid handla om att idrott ska ses som en övergripande instrument för förbättrad folkhälsa till exempel, social integration och ett stärkande av demokratiskt tänkande. Och här skulle jag vilja vända mig speciellt till Ulf, för du har ju ett flertal artiklar tagit upp det här om idrottens samhällsnytta, framförallt utifrån dess folkrörelseanknytning. Och inte minst genom att kritisera det här som du nyss gjorde också, att idrott och politik inte skulle höra samman. Vad bör idrottens samhällsnytta egentligen bestå i enligt din mening, Ulf? Jag tror att det finns tre komponenter man kan lyfta fram. De två första är ganska självklara. Det är ju folkhälsan, så att säga, en sund själ i en sund kropp, om man håller sig kvar vid det uttrycket. Och det andra är underhållningsvärdet. Det är roligt med idrott, att utöva idrott och att titta på idrott. Det ska man inte underskatta. Men det tredje som är mest relevant för vår diskussion här idag, det är vad vi kallade för främjandet av demokratiska värderingar, eller idrottens demokratiska fostran, som det står i en hel del av de här grundtexterna som idrottsförbund och klubbar tar fram. För det ska vi ju inte glömma bort, att idrottsförbunden, om man går igenom de stora idrottsförbunden, så har de i sina stadgar eller sina måldokument mer eller mindre långt uttalade formuleringar om en demokratisk fostran och var i den består. Och när jag har gått igenom de dokumenten så tycker jag att det som är mest centralt, det som kommer fram i de demokratiska frirättigheterna, men det är också synen på människans lika värde. Och jag tror att vi lever nu i en tid, en individualiserad tid brukar vi säga, efter det kalla krigets slut, då just mänskliga rättigheter och synen på människans lika värde har en väldigt, väldigt stark ställning i den offentliga debatten. Och då blir det bekymmersamt för idrottsrörelsen när stora, prestigefyllda idrottsarrangemang läggs på ställen där just respekten för människors lika värde sätts på undantag. Och hur ska då idrottsrörelsen förhålla sig till det? Och jag har då i olika sammanhang lyft frågan där idrottsledare formulerar sig väldigt aningslöst och säger: vi bryr oss inte om politik, utan vi bara idrottar. Så är det inte. Så är det inte enligt idrottens egna grunddokument. Man måste ta ställning. Och det är frågan: hur ska man ta ställning? Och som jag sa tidigare, jag tror då inte på bojkott som politiskt medel mer än i undantagsfall, som till exempel Sydafrika. Men genom att närvara, hur ska man göra när man närvarar och ändå markerar? Ska man lägga det på den enskilda idrottsutövaren? Ska man lägga den på idrottsledningen? Ska man lägga den på de politiker som följer med? Lena Adelsohn till exempel har ju markerat nu inför OS i Sochi att hon tänker inte delta i invigningsceremonin, men hon tänker se tävlingarna. Det tycker jag är ett ganska moget förhållningssätt, att göra en markering men ändå inte isolera sig. Jag tror heller inte att man kan
lägga allt övrigt ansvar på idrottsledningen. Jag tror också att den enskilde idrottsutövaren har ett ansvar. Och där skulle jag gärna vilja höra lite med Patrik. Finns det, du sa här om idrottens förbrödrande kraft och så, men finns det inget sammanhang där du, givet de politiska omständigheterna, skulle kunna tänka dig att här vill jag inte vara en del, här tror jag inte på den förbrödrande kraften, här väljer jag att avstå eller göra en politisk markör? Ja, det är en bra fråga. Nu har ju inte jag tävlat på väldigt många år. Jag var faktiskt i under Balkankriget och tävlade på både den serbiska sidan och den ska se vad jag säger rätt. Ja, i vart fall motståndarsidan. Och det kände jag att det var väldigt viktigt för båda parter att de ville visa att även om det pågår ett krig så kan vi faktiskt leva normalt. Och de var väldigt lyckliga att vi kom dit och faktiskt vågade visa omvärlden att det är civiliserade människor som bor där. Så där tror jag på en förbrödrande kraft. Men självklart så det har varit väldigt svårt att till exempel kanske ställa upp en tävling i Nordkorea. Eller någon annan regim som är helt stängd där du inte vet vad som försiggår. Men att lägga hela då ansvaret på den enskilda aktiva. Det är väldigt svårt att jämföra de här OS från 40-talet eller bakåt och dagens OS. Dagens idrott är helt annorlunda. Det tas inte beslut på samma sätt. Det finns inga förbund som är med och beslutar var OS går, utan det är IOK som bestämmer vad OS går. Och där har vi ju hemska exempel på till exempel att Aten inte fick OS när det var 100-årsjubileum, utan det gick till Coca-Cola då eller Atlanta. Och det är det dilemmat vi får leva med. Vill vi ha pengar då säljs det till högstbjudande, och det är så det kommer att vara i framtiden. Och det går kanske lite emot den svenska ideella rörelsen, men samtidigt så det går inte att hindra utvecklingen. Och det här vi var inne på med att man drar paralleller med militäriskt. Jag har inte ens gjort lumpen, och jag kan garantera dagens idrottsmän är inte lämpade för strid, utan det är de som sist ska ut och försvara landet. För vi är väldigt skadebenägna och inte uthålliga, utan vi är specialiserade för det vi ska göra, och allt utanför det området det finns bättre lämpade människor. Ja, intressant att höra. Det blir väldigt ofta när man diskuterar så här att man envist hänger sig fast vid idrottens samhällsnytta. Men just det som Ulf var inne på, så har ju idrotten ett egenvärde också, som man säger. Det är när man för fram då idrott som lek, underhållning, glädje, förströelse, avkoppling, dramatik, inlärnings- och framstegsupplevelse. Så det finns ju en mängd olika faktorer som förmodligen gör att vissa börjar idrotta, eller att andra åskådare mer passiva kanske ändå blir intresserade av idrott som inte har egentligen kanske med samhällsnyttan. Så därför vore det roligt att höra, Patrik, hur kom det sig att du började idrotta till exempel? Inte var det väl för att du ville förbättra folkhälsan eller främja demokratiska värderingar, utan det är ju någonting annat. Och detta är för, man kan skratta åt det, och det gör man, för det låter lite lustigt fråga, men det är ju någonting viktigt. Det här är någonting, idrottens onytta. Varför är det nyttigt egentligen? Vad var det som fick dig att börja, Patrik, till exempel? Jag är ju så pass gammal så att det fanns någonting som hette spontanidrott då, så att man höll ju på med idrott. Vi hade inte 100 kanaler på tv. Det fanns en kanal och det fanns inga datorspel. Idrott var en naturlig del av vardagen, och alla sysslade med idrott på ett eller annat sätt. Så att för mig var det ett naturligt val. Jag åker runt idag och föreläser om idrott och kanske idrottens baksida. Och det finns ju statistik på att 9 av 10 ungdomar kommer i kontakt med organiserad idrott på ett eller annat sätt. Så att det är en väldigt stor grupp, eller det är ju nästan alla barn kommer i kontakt med idrotten. Så att där har ju idrotten ett väldigt stort ansvar. Och
Det är klart att man kan gå in och läsa de här olika förbundens värderingar och protokoll och hur man ska sköta allting. Men tyvärr är inte det verkligheten, utan idrotten tar inte sitt ansvar som man borde göra. Det ser väldigt bra ut på pappret, men det händer väldigt mycket saker som inte är bra för samhället. Sen så får man skilja på idrott och elitidrott. Elitidrott är inte hälsosamt. Det är en form av idrott där du satsar allt, och många av dem som satsar allt försvinner och funkar inte. Utan massidrott är väldigt bra för samhället. Elitidrott är en liten klick som inte ens får plats på statistiken, tror jag. Jag tycker det är jätteintressant i svar. Samtidigt så blir det också det här när man försöker nagla fast det här idrottens eget värde, att försöka nå kärnan i det, att man ramlar ändå över i samhällsnyttan, som jag tyckte du ändå gör. Är det symptomatiskt för idrottsrörelsens dåliga självförtroende? Man kan inte tala om det här egenvärdet utan att man hela tiden, jag ska inte använda ordet indoktrinerad, men att man ändå kom in. Kan vi visa klippet här från Stockholms stadion, så ska vi se när du hoppar höjd, Patrik, för då vore det intressant. Vad bestod egenvärdet i den situationen, just i det ögonblicket eller strax efteråt då, när du satte världsrekordet? Vi ska se på det här med, så du får hjälp. Och sista försök. Ett extremt exempel, men jag tror det är en del av idrottens egenvärde, något slags kärna att försöka finna. Vad upplevde du? Finns det, går det att uttrycka bara språkligt, eller? Att sätta ett världsrekord? Dina känslor och sånt här, vad var det som du kände då? Inte kände du att nu har jag främjat demokratiskt tänkande eller social integration? Nej, men resultatet blev ju... Nu har ju Sverige haft en väldigt stark höjdhoppstradition genom väldigt många år. Det här gjorde ju, även om Stefan Holm inte ville erkänna det, så gjorde ju det att vi fick en väldigt bra generation höjdhoppare efter det här. Alla ville hoppa höjdhopp efter jag satte världsrekord. Och så är det ju i alla grenar. Alla vill bli Zlatan idag. Det har en positiv effekt för samhället. Det går alltså inte att komma ifrån. Alla framgångar föder en ny generation som vill bli likadan. Jag förstår att det är en av de här konsekvenserna som du känner man vill bli. Men det fanns ingenting sånt här som återigen idrottens egen lek, det här någon kärna, någonting obeskrivlig lyckoruskänsla som kanske idrotten är ett av få erfarenheter att ge. Det är ingenting sånt heller. Vad kände du precis när du hoppar över? Du ser ribban darra, men den kommer att ligga kvar där. Jo, men det är klart att den aspekten, om man är rent egoistisk, så fanns det väl många tankar i huvudet som slog en, kanske inte exakt när man landade, men det är väl klart att jag förstod att det här kommer förändra mitt liv. Jag hade inte suttit här idag om jag inte hade gjort 2.42. Jag hade inte varit med i Let's Dance om inte jag hade hoppat 2.42. Så att det är ju klart att det har ju gett mig massa fördelar, om man ska se det rent egoistiskt. Men samtidigt så vidhåller jag det, att det födde ett intresse för höjdhopp och friidrott framförallt. Och det är jag stolt över, att jag har kunnat dra väldigt många ungdomar till min idrott. Och det tror jag de flesta idrottsmän och idrottskvinnor känner, att det kanske inte är den springande punkten i ens liv att man försöker att vara... Jag har i alla fall aldrig försökt att eftersträva att vara något föredöme eller någon idol för ungdomar, men jag har alltid förespråkat min idrott, att det är väldigt bra och en bra skola, en bra att alla blir ju inte världsmästare, men att få uppleva de här åren som idrottsman, det är bara positivt. Förstår du också, och det är ju klart det här att du kommer in i det här som samhällsnytta, som ett föredöme också. Du tog nästan orden ur min mun, för det var det jag tänkte fortsätta fråga dig om, nämligen också, för
av många idrottsmän så avkrävs ju att man ska vara ett föredöme och man ska utgöra identitetsförebild på olika sätt och att man är samhällsnyttig kort sagt. Men det här är ju någonting som du har vägt emot flera gånger, bland annat i din bok och det du inte såg så citerar du ju Maradona på försättsbladet och det såg så här citat: "Jag ber bara om att få leva mitt eget liv. Jag vill aldrig vara ett föredöme." Slut citat. Några år tidigare så vet jag i den här det smått berömda kaféintervjun så sa du följande apropå att vara ett föredöme. Citat: "Det har jag inte förstått. Varför ska vi bära det oket? Vi idrottsmän ska vara något slags idealmänniskor. Det är nästan lite äckligt. Ska vi tillhöra en annan ras?" Slut citat. Så du har... Samtidigt så är du stolt över den här samhällsnyttan som gör, men samtidigt så finns det en stor leda, förstår jag också, eller har du erfarit många gånger? Jag representerar ju idrotten i sig, men mitt privatliv, man får tänka på att jag tränade upp till 6 timmar om dagen. Jag levde med idrotten 7 dagar i veckan året runt. Så att jag sen utanför idrottsbanan skulle då representera alla olika värderingar, det funkar inte, utan man måste kunna vara sig själv. Nu var det inte så att jag satt och rökte på idrottsplatsen. Jag satt inte och drack inne på idrottsplan. Jag skötte min idrottsliga bit exemplariskt. Att jag svor ibland och slängde ribban, det må hända. Men den idrottsliga biten som var officiell, som syntes, det tyckte jag skötte mig väldigt bra. Och sen vad jag sysslar med vid sidan om, det finns så många olika värderingar, vad som är rätt och fel och moral, etik. Så att jag bestämde mig ganska tidigt, kanske till och med innan jag började med idrott, att jag mår bäst av att leva mitt eget liv och sköta mig själv. Och jag tror att de flesta skulle nog må mycket bättre för man la lite mer tid på vad man sysslar själv än vad andra gör. Det är intressant de här frågorna med samhällsnytta och med egenvärde. Och bara som avslutning skulle jag vilja föra fram, det finns en finsk teolog och filosof, Mikael Lindfeldt, som har sagt att svensk idrott i det här avseendet har mycket att lära av kultursektorn. Och han menar att även kulturen är ett område där staten tillför stora resurser till icke-statliga verksamheter. Men i kulturen finns dessutom en självklar samhällsacceptans för att verksamheter som konst, litteratur och musik har ett egenvärde. Skulle idrotten våga bara hävda att vi har ett egenvärde och inte behöva bry sig om samhällsnyttan? Det tycker jag är en liten provokativ fråga och intressant. Varför avkrävs inte kulturarbetarna att vara till exempel föredöme? Varför säger vi att Patrik Sjöberg ska vara ett föredöme men inte Mikael Persbrandt till exempel? Hur kommer det sig? Ja, men jag tycker den är intressant. Vi har inte tänkt, givetvis ska konsten vara självständig, den ska inte stå i samhällsnyttans tjänst och sånt där. Men då blir ju den automatiska frågan, varför kan det inte gälla samma för idrotten? Ja, men jag tror nog Mikael Persbrandt, han har nog inte klivit ur sin roll riktigt. Han har nog inte fattat att han är en annan person, utan han är Hamilton eller vem det nu är han spelar. Så att han är nog ett ganska dåligt exempel att ta upp som... jag kan ju tycka då som... om vi pratar om kulturarbetare som har möjlighet att gå på A-kassa 6 månader om året. Det har inte en idrottsman till exempel. Där får du betalt efter resultat. Om du inte lyckas och slå dig in i världstoppen eller Sverigetoppen och tjäna så att du kan betala din hyra, då får du bara jobba någon annanstans. Det är den bistra verkligheten inom idrotten. Och det gällde då och det gäller fortfarande idag. Så att, det är nog en helt annan debatt om man ska jämföra idrott och kulturarbetare. Det finns många som kallar idrott kultur också. Jag vet inte, jag ser idrott som underhållning och ett yrke. Många ser idrotten som en ideell verksamhet. Så att det beror på vem du frågar. Du har ju, jag tänkte på det, Pelena, faktiskt. Du kom ju lite utifrån och har skrivit en avhandling om idrott. Men vad är din syn på de här frågorna med idrottens samhällsnytta och dess egenvärde?
Ja, alltså om jag ska ansluta till det här nu så tänker jag att nationalismen och liksom att det är en avgörande grej i detta som skiljer kulturlivet från idrotten. Alltså då menar jag i hur historiskt sett hur man har liksom betraktat det som en symbolisk krigsföring och så vidare. Alltså det finns ju en väldig komplexitet här mellan å ena sidan den olympiska tanken som fredsrörelse, förbrödring och så. Det finns också, men det existerar liksom samtidigt och de är ju liksom båda barn av det sena 1800-talet då på något sätt där nationalismen också var stark. Så att den tanken finns ju parallellt med det här med nationell idrotten som en nationell kraftmätning då, att man ska liksom visa sin nationella styrka, och det är liksom, det rör liksom till det, att de där komplexiteten mellan de två, tror jag. Sen vad det gäller idrottens samhällsnytta, alltså vi har ju jag håller med vad båda har, både Ulf och Patrik har sagt här tidigare om det här med att inte riktigt ta sitt ansvar. Det blir ju, och jag tycker också att det är viktigt att man sätter det där i relief mot att man faktiskt har alla de här skrivningarna kring hur man motivera sitt samhällsuppdrag och så, som ju också direkt används för att vigga medel från staten, va? För det är ju liksom det handlar om också, va? Och då kan jag ju tycka att man är väldigt yrvaken vad det gäller vissa saker, och på senare år kanske man tänker mest på HBT-frågan och den fråga som du aktualiserade med liksom övergrepp och sånt, att det liksom är fenomen som man på något sätt har tänkt att det där rör ju inte idrotten. Varför skulle det inte göra det? Självklart gör det. Idrotten är en del av samhället. Och där är det på något sätt som att det är först på väldigt förekommen anledning när det verkligen poängteras som man, och då tillsätter man liksom en arbetsgrupp som ska jobba med detta om man har konferenser. Men man är alltid i bakvattnet liksom i samhällsutvecklingen. Och det är först liksom när det verkligen blir fullständigt nödvändigt som man tar itu med det, så att säga. Vi ska ta och titta på lite rörliga bilder igen. Alltid tacksamt när man talar och får lite avbrott. Vi ska se ett filmklipp från 1972. Det här gjordes alltså när OS skulle gå i München. Och det är några herrar som utför sketcher som förmodligen inte har särskilt höga tankar om idrottens egenvärde. Silly Olympics heter det. Varsågod.
Jag tycker det här är faktiskt väldigt intressant. Det är nästan ett slags förfrämligande när man inser att ja, men så här måste ju de flesta grenarna ha tätt sig för omvärlden första gångerna när man introducerade olika grenar. Så det finns mycket intressant att dra ur det här. Men samtidigt så är det ju det som jag vill komma åt lite. Det är den här trivialiseringen lite av idrotten som har varit genom tiderna. Framförallt i medierna och inom den akademiska forskningen, där idrotten har uppfattats som trivial, tvivelaktig och utan samhällsrelevans, trots att den har åtnjutit den här enorma populariteten. Så det är faktiskt nu först de senaste decennierna här vi som man verkligen har sett att det har skett en förändring, och framförallt har väl det medfört tack vare att man har gjort en omvärdering av populärkulturen, att populärkulturen har fått en allt större och viktigare roll i samhället. Det som jag skulle vilja ta upp, försöka dra ut någonting ur det här för att fortsätta då med idrottsrörelsen, och att den har uppfattats som trivial då utan samhällsrelevans, kan det vara lite för att man säger ofta att idrottsrörelsen präglas av konsensustänkande. Man ska alltid vara sams, man ska alltid vara ense om allting. För till skillnad mot de andra folkrörelserna som nykterhetsrörelsen, arbetarrörelsen, frikyrkorhetsrörelsen, så hade ju de ett konfliktperspektiv. De hade något att kämpa mot. Det fanns en fiende, någon antagonist. Medan däremot idrotten skulle ju samla befolkningen från olika klasser. Man skulle få fram nationalism till exempel, som vi såg i klippet här från Edström. Finns det den här ambivalenta hållningen till idrott och politik? Finns det? Bottnar det lite i det här kravet på konsensustänkande? Man får inte sticka ut. Man ska tycka likadant. Man ska framförallt inte röra vid politiken. Ulf, jag vet ju, du samlar till exempel på uttalanden från idrottsföreträdare som, kan du berätta lite mer, som har fångats i den här fällan och verkligen har sitter på pottan när de ska försöka uttrycka en ståndpunkt som de vet de inte kan uttrycka på ett adekvat sätt. Ja, jag blev lite irriterad när jag tror det var Svenska Hockeyförbundets ordförande Christer Englund som inför VM i Vitryssland i ishockey sa i en morgonsändning i Sveriges Radio, det var den 27 mars 2012, ser jag mina anteckningar här, att vi blandar aldrig hockey och politik. Vi tar aldrig ställning, sa han. Och det är ju ett exakt citat vad han faktiskt sa. Det är möjligt att han inte riktigt menade vad han sa, men det var faktiskt det han sa, och han har inte reviderat det därefter. Så det finns från idrottsledares sida en sätt att se idrottsrörelsen som opolitisk och en vilja att bygga en bubbla i förhållande till samhället i övrigt. Att istället för att se idrottsrörelsen som en del av samhället med alla de konflikter och skavanker och glädjeämnen som där finns, så istället som en skyddad verkstad där idrottsrörelsen sköter sitt och visserligen tacksamt tar emot pengar från staten för att kunna bedriva sin verksamhet och så vidare, men när man ändå vill isolera sig. Och den tror jag är oerhört olycklig för inte minst idrottsrörelsen själv och dess trovärdighet framåt. Sen är jag inte säker på att det hänger samman med att idrotten ibland kan uppfattas som trivialiserad. Det tror jag kan handla om andra saker. En sak till, och det var det här du tog upp med konflikt. Det är ju riktigt att det i idrottsrörelsen då kan präglas av ett konsensustänkande. Även om vi då har profiler från 70-talet som Pelle Svensson, Pelle Sving, brottaren till exempel, som gav ut en debattbok och fick mycket uppmärksamhet. Men det finns ju konflikter inom idrotten i form av konkurrenter mellan olika lag, inte minst inom till exempel fotbollen och Stockholm, Göteborg och den lagkänslan. Där finns det ett konflikttänkande som jag då tror bidrar väldigt starkt till att bibehålla intresset för idrott överhuvudtaget. Jag tillhör ju de som har en konfliktcentrerad samhällssyn. Jag tror det är konflikter som driver utvecklingen framåt, och det gäller att hantera dem, inte förneka dem. Ja, för det här är, jag håller mig fast lite vid det, för det, jag tycker det är oerhört intressant det här att samhällsnyttan kräver att idrottsrörelsen fostrar kritiska medborgare, men å andra sidan så förväntas man hålla tyst och att inte ge uttryck för politiska åsikter, till exempel vid olympiska spel. Jag har ett annat citat som jag vet du uppmärksammade någon gång, Hull, som jag också tycker är intressant. Det är Stefan Lindeborg, då ordförande i Sveriges olympiska kommitté, som inför OS i Peking 2008 fick frågan om det var okej för olympisk idrottsman eller idrottskvinna att uttala sig politiskt. Och då svarade han, citat: "Det skulle jag anse är att utnyttja den olympiska rörelsen. Det ingår inte i normal yttrandefrihet." Slutcitat.
Så det blir en slags double bind situation. Helena, är det någonting som du... Jag bara påpekar där att det där säger han inte nu. Han var ju på morgon-tv sen, precis här i morse. Och nu understryker de ju väldigt mycket att, man, att de enskilda idrottarna får lov att uttala sig, så att säga. Dock inte precis på arenan under själva tävlingen. Där har vi problemet att de vi pratar om här nu, de sitter redan i ett förbund eller i olympiska kommittéer. Och man får tänka på att idrottsmän och idrottskvinnor har ju regler som är uppsatta i de olika förbunden som gör att du kan ju bli diskad. Och att bli diskad och inte kunna leva på din idrott, det är ju inte någon som vill komma dit. Så att... Man får skilja nästan på idrottarna och de som sitter och bestämmer, för att de har en egen agenda som jag tror många av de här vill ju komma in i IOK och få sin biljett till paradiset, och därför så säger man saker som man kanske inte dels tycker och kanske inte har tänkt igenom. Sen så under min tid så börjar man ju blanda in externa mediehanterare, så att det var ju mediekurser och skärmkurser som gjorde att vi idag har en skock idrottsmän, idrottskvinnor som egentligen säger samma sak och absolut inte säger någonting. Och på min tid så upplevdes jag väldigt jobbig, och många tyckte det var jätteskönt när jag la av. Det är extremt många journalister idag som säger att fan, tänk om det kunde vara som på din tid när det faktiskt sades någonting. Så att man glömmer väldigt fort vad som har hänt och vad som är sagt. Ja, det är onekligen intressant. Det här, om jag får hålla mig kvar vid dig, Patrik, det här med konsensustänkandet inom idrottsrörelsen. Det som jag har lite i åtanke, det är dina erfarenheter då efter publiceringen av det du inte såg, där du bland annat berättade om de sexuella övergrepp som du utsattes för av din styrfar och tränare. Hur togs boken emot? Kände du av det här med konsensus, det här med att, som min italienska svärfar skulle säga, att kacka i eget bo, alltså att inte gå ut i offentligheten, utan det här sköter vi tyst och stilla inom, upplevde du den typen av stämningar eller? Ja, från Svenska Friidrottsförbundets håll så gick ju deras ordförande Lennart Karlberg ut direkt och kallade min bok en kioskvältare, och det behöver då inte med per automatik vara sant som står i boken. Jag har aldrig träffat människan, och han hade definitivt aldrig träffat Viljo, så jag vet inte vad han grundade de uttalanden på. Så att det finns ju en, och fanns definitivt en mentalitet att det här sköter vi själva. Tyvärr finns det fortfarande det. Göteborgs Friidrottsförbund har inte tagit upp den här frågan överhuvudtaget. Om man går in på deras hemsida så är det aldrig nämnt överhuvudtaget. Och då ska man veta att Viljo var anställd av Göteborgs Friidrottsförbund under många års tid. Så att man har ju en tendens inom idrotten att det här sköter vi själva. Jag var nere i Budapest för Europarådet, hade en föreläsning där man har forskat i de här frågorna i över 20 år. Bara vårt grannland Danmark ligger 15 år före. Och nu har man tillsatt utredningar och forskning i Sverige, och den här danska professorn sa att jag har varit på Sverige nu i 15 år. Ni behöver inte börja på noll, ni kan börja på år 15 istället. Men det är ju dilemmat med svensk idrott, att de är vana, de är väldigt snabba att ta emot pengar, väldigt duktiga på att fixa bidrag. Men de vill inte ha någon insyn, och där, det är lite det jag föreläser om. Det går inte att bedriva en sån verksamhet och ha ett sånt ansvar för ungdomar om man inte vill ha insyn. Utan det måste vara 100% transparent, annars så får vi lägga ner idrotten. För då står inte idrotten för det som jag i alla fall värderar. Mm. Jag vet, Ulf, du har ju pratat om den här idrottsrörelsens strutsmentalitet när det gäller politik och idrott. Och det här är ju verkligen en variation på denna strutsmentalitet, det här som Patrik redogör för. Det kan ju också hela tiden, det är inte så att man som idrottsman måste följa en regel eller inte följa en regel som idrottsutövare, utan man kan ju också söka tänja gränserna. Och det som inramade det här samtalet på den första bilden som visades var just Emma Green Tregaros regnbågsfärgade naglar, där hon givet sin tolkning av regelverket ändå försökte tänja gränsen, vilket ju fick ett enormt internationellt genomslag. Och som där jag ju då tyckte att Friidrottsförbundets ledning inte riktigt lyckades hantera situationen. Man å ena sidan yrvakenhet och å andra sidan förnekade,
Och jag tror Thomas Riste, som är friidrottsförbundets ordförande, sa också ett direkt citat: finns det ett regelverk ska man hålla sig inom det, punkt. Ja, men vad betyder det? Ska man aldrig försöka tänja reglerna? Och gäller regelverket alltid i alla situationer? Men jag delar också det Helena sa här, att jag tror det har skett en attitydförändring, eller låt oss säga så här, det har tillkommit en probleminsikt från på sina håll inom idrottsledningen inför OS i Sochi, där jag tror att man har tagit uppgiften på betydligt större allvar och inser att den här bubbelmentaliteten eller strutsmentaliteten inte är funktionell, varken sakligt för idrottsrörelsen själv och inte heller medialt i förhållande till media och andra. Så att jag ser ändå ljus i tunneln, att idrottsrörelsen mer är på väg kanske att öppna upp sig, bli mindre sluten och bli en del av samhället istället för att göra anspråk på att vara någonting i sig själv vid sidan av samhället. Då vill jag också undersöka att man får också ha i bakhuvudet då att OS går vart fjärde år. Väldigt få idrottsmän, idrottskvinnor åker till ett OS med motivationen att nu ska jag göra det rätta. De är där för att paddla kanot eller spela hockey eller vad det nu är. Och det måste vi låta idrottsmännen göra. Och jag vill lägga över ansvaret på de som lägger ut mästerskapen i länder som kanske då har de här problemen. Och företag, andra organisationer, att de tar ett större ansvar. För att man kan inte lägga över det på enskilda idrottsmän. För gör du inte lätt för dem så att en enskild idrottsutövare inte har något ansvar alls? Ja, hade jag fått bestämma så hade man ju inte lagt OS i Sochi. Men jag får ju inte vara med och bestämma där, för det är ju IOK som gör det. Och jag kan inte påverka IOK på något som helst sätt. Och det kan inte du heller. Men givet att om du hade varit på plats i Sochi som idrottsutövare, hade du då inte haft ett moraliskt ansvar att vid sidan av idrottsarenan kanske ändå markera vad du i din hjärta då tyckte i förhållande till det? Självklart. Och jag hade som Emma Gren, jag hade ju inte vikit ner mig och tagit bort nagellacken till finalen, utan jag hade löpt linan ut. Sån är jag, men hon valde att inte göra det på grund av påtryckningar. Jag tycker det är beklagligt att Friidrottsförbundet stödjer sig mot, eller lutar sig mot något regelverk som är luddigt. Jag tycker Emma borde fortsatt med den protest hon gjorde. Hon hade inte kunnat bli avstängd. Det hade blivit en ramaskri. Så att jag personligen har inga problem att protestera, men man kan inte ta för givet att hela idrottsrörelsen, de aktiva, ska ta den smällen när ett mästerskap redan är placerat på ett sånt ställe. Utan det får ju de som sköter allting bakom stängda dörrar. Det är de vi ska åt, inte idrottsmännen. Avslutningsvis så tänkte jag, den här underrubriken som vi har till det här idrott och politik, evigt dilemma och nödvändig livslögn. Vad kommer att hända med det? För det här mantra som hela tiden finns i bakgrunden, det är ju det här: idrott och politik hör inte ihop. Kommer det att fortsätta förbli att vara ett evigt dilemma? Eller ska vi se på det som en slags, enligt Ibsen, en slags livslögn som idrottsrörelsen tvingas leva med? För det är intressant, det finns nämligen forskare som på fullt allvar har sagt att det här är jättebra, bojkotthot och det här med att låtsas inte blanda ihop idrott och politik, men sen ändå göra det på lite halvt om halvt, det skapar en otrolig publicitet och sånt som är till godo för idrotten ändå. Kan man se det? Är det lite cyniskt att se det på det viset? För vad skulle resultatet vara om alla fick göra politisk propaganda? Alla uttalade sig. Då skulle ju alla uttalanden då skulle sjunka i betydelsevärde. Kanske bara från de allra främsta man skulle bry sig om. Ulf? Ska vi hålla oss till Ibsen så föredrar jag då Böjgen i Peer Gynt när han säger att det finns ingen väg udenom, det finns ingen väg utanför, man måste genom denna eklut. Och det är inte lätt, det är ju en av mina centrala poänger, att det finns inga enkla lösningar, det är ett dilemma. Och det beror på att idrott och politik hör ihop, och hur vi väljer att förstå att det hör ihop och hur vi vill förhålla oss till att det hör ihop, det handlar till syvende och sist om värderingar och åsikter. Och där har vi väldigt olika värderingar och åsikter, och det gör att vi kommer aldrig att bli överens om hur idrottsrörelsen bör agera. Däremot kanske vi kan bli överens om att idrottsrörelsen bör förhålla sig, bör agera och inte isolera sig. Tack Ulf. Tack också Patrik, Ulf och Helena. Men innan vi avslutar så har vi några minuter kvar. Och vi hade tänkt att
ge tillfälle för publiken, om det är någon, några som vill ställa frågor. Vi har värdar ute med mikrofonerna. Försök att tala relativt kortfattat då, så att, eftersom vi har relativt dåligt med tid. Tack. Hallå. Ja, jag skulle vilja utgå ifrån det här att politiker så väldigt gärna vill bli ordförande i olika idrottsorganisationer. Och så skulle jag vilja anknyta det till det här som hände i Angered, där flickorna höll på att bli utsparkade, och ordföranden där, som jag också känner lite grann, han sa så här att hade det varit pojkar det hade gällt, då hade situationen varit annorlunda. Alltså att då hade inte Angereds United varit så illa utsatt. Den sista delfrågan i det här då, det var faktiskt igår en liten pojke som blev intervjuad om skolidrotten och bestämmanderätten, demokratifrågan. Och så sa han så här att vi får inte alls vara med och bestämma om idrotten, men däremot så får vi bestämma om fläkten ska vara påslaget eller inte. Tack. Jag kan svara på den första frågan, varför politiker vill in i idrottsförbund. Vi har haft en del i Svenska Friidrottsförbundet senast. Det var väl folkpartisterna som gång på gång påpekade att det här gör jag gratis och jag tar inte ut något arvord överhuvudtaget. Det var sanning med modifikation. Däremot så är han ju styrelseproffs och det ser väldigt bra ut i hans papper, hans CV, om han sitter med i en idrottsstyrelse. Så att där har vi förklaringen varför många politiker gärna vill vara med i idrottsrörelsen. Det finns ju faktiskt forskning också som visar att just de som tar den här typen av uppdrag, att det är ju oftast medelålders män som har gjort karriär inom näringsliv på andra ställen, som har bildat familj, har det avklarat, tryggad ekonomisk försörjning. Hur tror ni påverkar det egentligen hur idrottsrörelsen agerar? För det är ju någonting också att ha i åtanke. Du som närmade, Helena. Ja, jag känner inte till det här i Angered. Var det att flickorna blev ut, inte fick vara med eller inte fick spela? Nej. De fick inte det bidrag som Abbas då, som han heter, han som uttalade, som pojkarna skulle förmodligen ha fått om man ansökt att behålla klubben. Nej. I den nivån. Precis. Nej, men det är väl så. Alltså det, och det handlar ju också om, vi ser ju högre upp i alltså de beslutande strukturerna, så blir det ju så att säga mer och mer, mer större och större andel män. Så är det ju fortfarande, även om de aktiva jämnas ju ut i större utsträckning så att säga. Men jag tror att det finns många på beslutande ställning då som framförallt tänker här idrott helt enkelt, och det är det som ligger dem närmast om hjärtat och pojkidrotten. Så att det är ju ett känt fenomen att trots att man då har alla de här skrivningarna om jämställdhet och jämlikhet, så blir det i praktiken inte alltid så, utan det är ganska vanligt att flick- och damidrotten missgynnas just. Ska vi försöka släppa fram någon ytterligare? Vi har här borta först och sedan har vi här, ja. Ja, lite kommentar som Patrik säger där med IOK. Det är märkligt att man kan låta en sån organisation ligga utanför samhället totalt sett, och SOK utanför det svenska samhället. Mycket märkligt. Det är väldigt få organisationer som kan få lov att leva sitt eget liv så att säga utan insyn. Sen tycker jag också det att jag tycker att en idrottare, alltså en människa, har ett ansvar oavsett om man är idrottare, kulturarbetare eller vad det nu kan må vara hänt. Men samtidigt är det ju hundratals människor som reser från Sverige som representerar media och gladeligen reser till Sochi och bevakar det här spektaklet eller en tävling eller vad det nu är, och väljer att i det fallet blunda. Någon enstaka kanske åker dit för att bevaka Sochi vid sidan om, vilket jag tror kan vara ganska svårt. Då är det lite att göra enkelt för sig att kräva att en idrottare som har lagt ner hela sitt liv på en enda sak väldigt smalt samtidigt ska läsa in sig politiskt och lämna korrekta. För lämnar man felaktiga kommentarer i tv så får man ju äta upp det livet ut. Så att jag
Jag tycker att det är lite märkligt att man fokuserar. Sen är OS vart fjärde år. Det pågår ju alltså politiska diskussioner eller icke-diskussioner i samhället i den här stan hela tiden. Så jag tycker frågan är ju mycket, mycket viktigare totalt sett än bara under ett olympiskt spel. Men det är väl ungefär det man så att säga orkar med och ta. För den andra frågan är ju väldigt jobbig. Okej, tack. Jag uppfattade det som att det kanske inte var någon egentlig fråga utan det var kloka synpunkter som du förde fram. Ja. Vi hade ytterligare här någon som ville... Ja, det var jag. Ni pratade tidigare om idrottens värde och både Ulf och Patrik nämnde ordet förbrödrande. Och det är också ett sånt där begrepp som ofta dyker upp när man pratar om idrottens värde. Då undrar jag hur det där förbrödrandet ser ut i praktiken. För jag ser ju snarare att idrott i sig bygger upp ett vi- och dom-tänkande. Så på vilket sätt konkret är idrott förbrödrande och inte bara en floskel man tar till? Och så du bygger upp ett... Vi- och dom-tänkande, alltså en situation där det alltid finns någon som är bättre och någon annan som är fiende eller utanför gruppen. Sysslar du själv med någon idrott? Jag har idrottat massor. Okej, men då vet du ju att under match eller tävling så är man ju motståndare. Men ofta får du ju väldigt mycket vänner, bekanta som du har tävlat mot. Till och med MMA-fighterna, de går ut och tar en öl efteråt när de har slått halvt ihjäl varandra. Så att, har man sysslat med idrott så förstår man nog, jag har väldigt mycket vänner, kontakter, socialt nätverk som... Dels jag tävlade mot, dels som tävlingsarrangörer, människor jag träffar i olika städer och olika länder. Så att definitivt är det förbrödrande. Den biten är jag helt med på, just det att man själv som idrottare träffar vänner och lär känna folk. Jag pratar mer om det här på samhällsnivå, alltså värdet för samhället. När jo, vi framförallt som åskådare tittar på idrott eller hejar på ett lag eller sådär. Jo, men... Man möts ju många människor och säger att jag är absolut inte intresserad av idrott. Men nog fan sitter de och snackar om landskampen igår. Och det sträcker sig över gränser på ett helt annat sätt. När VM i fotboll går så nog fan tittar de flesta på det och har en uppfattning om det. Så att, om du tänker på... Djurgården, AIK, när de slåss på läktarna, visst, då är det krig. Det är en del, det är den mörka sidan utav idrotten, men den är ju ganska liten. Det finns väldigt många fans för olika lag som faktiskt kan sitta på samma pub och ta en öl efter matchen. Så att, jag tror du förstår det problemet. Det finns, men det är en väldigt liten del av idrotten. Och jag vill verkligen påpeka att det är förbröda, det är ingen klyscha. Jag tror också att det är två processer som fungerar parallellt. Å ena sidan finns vi och dem-tänkandet. Man verkligen hatar inom citationstecken det andra lagets supportrar och så vidare. Men när man sen träffas i andra sammanhang, då finns det en supportergemenskap som går över lagidentiteten. Så att de finns parallellt och samverkar med varandra i dialektisk anda. Okej, vacker avslutning. Stort tack allihopa för att ni vill att vara med och lyssna. Varmt tack än en gång Patrik, Ulf och Helena.